Tydligen så ska det här pulvret kunna ersätta mat. Är det här vår framtid? När jag ser en sån här grej så blir jag fett skeptisk i alla fall. Är det här bullshit eller inte? Och det finns bara ett sätt att ta reda på det, eller hur? Och det är att jag ska leva på det här pulvret endast i hela 30 dagar. Så ser vi om jag överlever. Jag har verkligen de sämsta matvanorna just nu. Ni vet, där man verkligen slarvar med allt. Jag har hamnat i någon ofas så att det hela tiden känns som jag ligger efter och inte har tid att göra mat. Så med andra ord så löser jag mina problem med att äta snabba saker. Godis, chips, skräpmat. Ja, ni fattar. Socker och fett. Och ibland så glömmer jag helt att äta i huvudtaget. Så jag började snacka med Emma om mitt lilla problem med maten. Och hon lägger väl upp det ganska simpelt för mig. Det är så här, det är väl bara att du styr upp det. Gör matlådor, gör ett matschema. Och en normal människa hade säkert tyckt att det var en bra idé. Men jag tänker steget längre, det vet ni. Så jag började tänka så här, varför finns det inte typ ett piller? Så här, framtidsmat som bara löser att jag är mätt. Det är nyttigt, det är bra, det är inget skit. Typ som i Kalle chokladfabriken där Willy Wonka gör tuggummi som simulerar en 3-rätters. This gum is a full 3-course dinner all by itself. Why would anyone want that? It will be the end of all kitchens and all cooking. Just a little strip of Wonka's magic chewing gum and that is all you will ever need at breakfast, lunch and dinner. Hur briljant är inte den idén? Och varför finns inte det här idag? Så med den här galna idén så går jag in på Google och börjar leta efter en sån här produkt. För det måste ju finnas, tänker jag. Jag scrollar sida efter sida, hittar ingenting. Google, Facebook, de är sjuka i huvudet. Så när jag var inne på Facebook typ 2-3 timmar senare, då kommer det upp annonser precis för det här. Alltså jag menar, hur sjukt är inte det? Sagt och gjort så beställde jag hem det här Willy Wonka-pulvret för att se om det fungerar. Så jag har precis öppnat första paketet. Chokladsmak. Här ser det ut. Så det här ska vi leva på en månad. Det är nu vi börjar. Skål. Oj. Jag ska säga att det är... Alltså det är inte illa. Jag hade förväntat mig att det skulle smaka skräp. Men smaken är helt okej. Det smakar lite välling, lite kokos, lite mjöl och choklad. Eller mjöl, men alltså ni fattar, det är en sån... Det är lite så här vällingsgröt i konsistens. Jag trodde det skulle vara mycket värre, om jag ska veta ärlig. Jag tror jag har gjort min väldigt tjock däremot. Och det roliga är, jag är typ mätt nu. Fatta vad sjukt, hur snabbt käkar inte jag en måltid nu? Och där är jag klar. Jag har spelat in i 4 minuter. Jag gissar att 2-3 minuter så är det jag som håller på så här, fuckar upp när jag ska snacka och bara tjabblar och grejer. Så i princip tror jag lätt att man kan få en måltid på 1 minut om man skulle behöva. Botten upp! Alltså det är verkligen någonting helt sjukt med att du kan äta en frukost så snabbt. Och samtidigt känner du dig jättenyttig. Jag menar, jag får i mig allting jag behöver och nu är man fit for fight. Jag trodde faktiskt inte jag skulle säga det här, men jag är positivt överraskad. Man blir faktiskt mätt! Jag har kört nu i 4 dagar och jag trodde det skulle vara mycket jobbigare än vad det faktiskt är. Men vänta lite nu. Du har ju ingen aning om det där är nyttigt eller inte. Det kan ju inte bara du säga sådär rakt upp och ner. Blodprovsdags alltså. Men jag känner att vi behöver en expert också så att det inte bara blir vad jag tycker och tänker. Hej Konrad. Så det här är vår expert Eva. Hon är sjuksköterska och har jobbat i branschen i 30 år. Och nu har hon valt att fokusera på funktionsmedicin. Det vill säga att hon vet betydligt mycket mer än du och jag i det här ämnet. Är det här framtiden? Du slipper ju alla de här korna och köttet och miljöpåverkan utan du bara löser allting med pulver. Alltså min egen personliga åsikt så tror jag inte riktigt på det. Kanske en kortare period. Jag tror inte att det är framtiden. Jag hoppas inte det. Jag hoppas att bra mat är det vi ska leva på.
Så du tror att det kan bli en större påverkan att folk blir mer ensamma till exempel? Ja, absolut. Det tror jag. Och du har ändå tittat på innehållet i de här påsarna. Vad är det jag får i mig? Är det bra grejer? Vad har du att säga overall? Men jag ser ju att den innehåller de nödvändiga vitaminer och mineraler som vi behöver. Så att du överlever. Det är väl det jag kan säga. Okej, jag överlever, okej. De här 30 dagarna. Så vi tar ett blodprov nu och sen när experimentet är klart. Men hur kommer du må? Ja, men du kommer kanske att gå på dina ketoner som det heter. Du bränner alltså fett istället för socker. Och det kan göra en lite hög sådär. Oj! Lite här klartänkt och lite så. Förstår du ditt jobb liksom? Jag börjar känna mig typ jämnmätt. Eller det är inga upp eller ner utan det är väldigt stabilt. Alla nivåer är väldigt stabila. Så jag känner mig väldigt glad. Andreas här sitter och käkar lite pizza. Det är helt så gott. Vad är det för någonting du har då? Det är... En Vesubio med bacon. Det är väl skinka på den från början? Jo, jag la till bacon. Hur då? Ja just det är samma grej. Det var därför jag tittade på den när du sa bacon och... Men jag tänkte, ja, okej. Det blir säkert bra. Emma hittade ju det absolut sämsta stället för mig att vara på just nu. Jag är i himlen tror jag. Jag vet inte. Alltså, så det är ett grymt godis. Alltså, jag vet inte, jag vill ha allt. Får man köpa allt? De sa att det fanns 1300 sorters godis här. Och så typ 100 sorter till någonstans på några lager typ. Åh, vad mycket choklad! Nej! Att jag ska göra det i 30 dagar känns jäkligt tungt just nu, och ska helt ärlig. Det jag känner är jobbigast är nog den här restriktionen av att jag inte får äta något annat. Annars hade det nog varit rätt okej. Det känns nog värre idag för att Emma är iväg på jobb. Man har ingen att prata med, ingen som kan supporta en på det sättet. Och jag har bara gått till tanken att jag kan bara klicka hem någonting från liksom telefonen. Så här, Uber Eats, Foodora, whatever. Nu ska jag inte göra det, men det är liksom en frestande tanke. Jag har inte orkat gå upp idag i huvudtaget. Fy fasen vilken jävla skit alltså. Jag mår så jävla dåligt. Jag vill bara äta mat. Någonting att tugga i. Alltså jävla nachos. Smältost. Jag känner mig bara så jäkla deprimerad. Och mina tankar bara glider till mat hela tiden. Alltså det är helt sjukt alltså. Jag känner mig inte vill galen. Fan gör jag det här ens? Jag mår mycket bättre idag. Alltså de senaste dagarna har varit jobbiga och igår som ni såg var sjukt jobbig. Men jag kommer fortsätta, jag kommer inte ge upp. Jag vet inte varför jag mådde som jag mådde igår. Ja, nu är förbi det i alla fall. Jag vet inte varför jag mådde som jag mådde igår. Då kan du vara beredd på att när man får lite slut på socker, då är det ju en abstinenssituation som uppstår. Huvudvärk blir liksom lite låg och det där kan vara ganska jobbigt. Men det är ju så kroppen som gör sig av med sockret. Så nu har jag hittat något dåligt med pulvret. Och det kan jag säga att det känns tydligt nu med masken. Andedräkten är fan vidrig alltså. Alltså jag glömde borsta tänderna nu efter frukost. Det är inte trevligt alltså. Sen så snackade jag med en polare om det. Och han sa att han brukar få det av proteinpulver också. Så det kanske är en vanlig grej, jag vet inte. Hello darkness my old friend. Så vad tycker du att jag levt på den här liksom vattenbaserade födan? Vad ska jag säga? Förlåt älskling, men du luktar för jävligt. Jag vet inte, alltså det men okej, hans andedräkt är det jag pratar om. Men det vet ju, det är typ så här ketosfas eller något sånt där som man hamnar i. Så kommer vi få se dig testa det här då? Don't get your hopes up. Tumma upp videon redan nu och ni vill se Emma smaka det här i den här videon. Alltså, tror du det är hälsosamt att leva så här? Nej. Eller inte en längre period alltså, men ja, om man ska ut och kampa eller om man ska... Nej, alltså jag vet inte, jag tror inte på det. Jag hoppas att tillräckligt många människor tummar upp den här jäkla videon nu så att det är värt den här månaden eller vad det nu blir för mig av lidande. Det är lidande för dig?
Ja. Hans andedräkt alltså. Jag sover bredvid den här människan. Men fortsätt med shaken. Alltså nu är det ju typ 2 veckor kvar. Alltså, jag ångrar lite att det är sommar liksom. Ja, jag är så galet hungrig på riktig mat. Men det kommer nog gå bra ändå, tror jag. Det kommer gå väldigt bra. Och det värsta är att hela tiden vara runt det. Om jag inte hade sett det så hade det nog inte varit ett problem. Så vi skulle bara backa lite med bilen, men det gick lite för snabbt. Jag vet inte vems bil det bara stod här, men jag tänkte att vi måste göra någonting mer. Fan vad sjukt, vad har de gjort? Vilken jävla smäll. Man får alltså typ perfekt energinivå av att käka det här. Men enda nackdelen är att man blir så här galet hungrig snabbt. För normalt när man bara käkar vanlig mat, då brukar man bli så här, ja men nu är jag lite hungrig och sen blir du lite mer hungrig och så blir du galet hungrig. Man blir nästan lite lurad. Helt plötsligt så bara, panik! Du är hungrig nu! Så min mage håller liksom på och skriker på mig. Och det känns ändå som idag har jag käkat typ, alltså precis som man ska göra. Jag skulle hämta lite grejer till Emma och så ser jag den här. Och min hjärna direkt bara går till att den där lilla biten, den kan du ta. Men det gjorde vi inte. Men alltså, gud vad det, alltså jag bara drogs hit. När hjärnan säger en sak, då ska man göra precis tvärtom. Det är typ det jag lärt mig. Så. Jag har inte varit i det här kylskåpet i princip på 2 veckor nu, tack vare det här. Så jag sitter och gör en lista nu vad jag vill äta när jag är klar med det här. Här har ni maträtterna och jag hittar nog en ganska tydlig faktor eller så här återkommande grej att det är typ mjöl i allt. Det är tydligen det jag saknar mest, konstigt nog. Och sen nachos, oh my god, jag är så sugen på nachos fortfarande. Jag brukar aldrig äta nachos, men jävlar. Tror ni jag är bitter eller är jag bitter? Det är 7 dagar kvar, räknar jag nu. Så det luktar så gott här inne. Alltså hur sjukt är det inte att jag har inte behövt tänka på mat så himla länge. Och det är bara så himla skönt att slippa stressen, så här, laga mat och man ska hela tiden, vad ska jag laga den här veckan? Gud vad roligt. Till slut så lagar man ju bara samma skit liksom och så bara är man jätteinspirerad, så det är jätteskönt. Jag vet inte, jag mår skitbra. Jag är jävligt glad att jag gjorde det här. Nu är det inte långt kvar och istället för att ni bara ska se mig med en shake varje dag så tänkte jag att nu får ni istället se hur mina vänner som smakar på den här reagerade. Nu har folk likat videon här så jag känner det på mig, så nu får du smaka den här. Om jag gör det här så vill jag ha en sak. Jag vill att vi ska göra någonting som vi alla gjort på en kanal. En haul. Ja, absolut. Så, då gör vi det. Bra, deal. Yay! Skriv en kommentar vart vi ska liksom hoppa. Men det var bättre än de andra som jag har testat. Så kan jag säga. Jag gillar att äta och dricka gott. Testas. Det här är för att det är middag. Så jag dricker ballt en gång. Om du kan. Det luktar ju jordgubb. Det var inte så farligt ändå. Det var fan gott. Det är typ gröt typ. Typ havregryn typ. Botten nu. Ja, gör det. Välling. Det luktar ju gott. Det är jordgubb. Nej, fan snackar du mannen. Ingen mat. Smakar mjöl. Skitäckligt. Han i baren tyckte om det. Nej, jo. Han driver ju. Nej. Aldrig man kan tycka om det. Tycker du om det om jag får vara ärlig? Tycker du det är gott? Ja, så du föredrar det här istället för en tacorulle liksom? Nej, absolut inte. Det är inte så jättegott då. Men jag är ju van vid så proteinpulver och sånt shit. Visst var det gott? Ja, va? På riktigt, tyckte du inte det var... Han spottade ut det. Alltså det är ju lite så här crunch eller så här klumpigt kvar, men alltså det är ju det där med typ proteinpulver och grejer. Men det där är ju hans mat, det är inte proteinpulver. Alltså jag tyckte det var tänk att det är hans lunch. Jag tyckte det var, jag gillar det. Ja. Folk tycker ju man har ju olika åsikter och tankar. Sista shaken i det här experimentet, dag 30. Vad skönt att det är över på något sätt, eller ändå inte. Ni förstår vad jag menar, att bara kunna äta mat snart igen. Hur sjukt är det inte att jag har levt på ett pulver i 30 dagar? Jag ska bara säga så här, det är ju inte lätt att göra det. Rent disciplinmässigt, liksom mentalt, så har det varit ganska jobbigt till och från under hela perioden. Det jobbigaste är nog bara att vara runt människor
som inte gör samma sak som jag, det vill säga alla. En tugga, ser den inte trevlig ut eller? Gör det. Jag tar den åt. Gör det inte. Så det har varit det jobbigaste. Du vet, hjärnan vill ju ta den lätta vägen väldigt ofta, så att du tränar ju upp din disciplin. Sen bara de senaste dagarna, typ 3 dagar tillbaks, då höll hjärnan på mig. Men Konrad, du har kommit så här långt. Det är klart du kan unna dig någonting ikväll. det är hela tiden en konstant kamp liksom. Vad har vi fått i papperna? Jag är väldigt nyfiken nu alltså. Lite grann intressant kan man se. Och det är, du hade lite ansträngning på dina levervärden. Ja, det var före, ja. Precis. Och vad innebär det då? Läsk, godis, mycket socker och så anstränger ju levern. Ja. Men även om jag dricker, alltså vad heter det, zero? Precis. Det blev ju faktiskt lite bättre, och det handlar väl mer om att du inte drack några sådana. Så att du får inte i dig riktigt med vitaminer och mineraler bara genom den här kosten. Och ligger du då på dåliga värden innan, annars så ligger väl proverna ungefärligen som förut, så det är inte så mycket att nämna ändå. Wow, summerar nog den här tiden väldigt bra. Vilken galen resa. 30 dagar utan mat. Så nu fanns det bara en sak att göra. Såklart att ringa den lokala pizzerian och beställa deras bästa pizza. Jag känner mig bara så jäkla deprimerad och mina tankar bara glider till mat hela tiden. Alltså det är helt sjukt alltså. Jag känner mig inte helt galen. Vad fan gör jag här alltså? Jag vet inte, jag mår skitbra. Jag är jävligt glad att du gjorde det här. Ni förstår verkligen inte hur gott det här luktar. Det här är vad jag har drömt om i en månad nu i princip. Äntligen få äta. Hur gott ser inte det här ut? Men nu har jag snackat och dragit ut på det alldeles för länge. Nu äter vi. Wow. Alltså jag voice crackade till och med.